Där kom han ut. Vänta, Joel kommer gå hela året. Kör hårt. Kom igen, Marcus! Filmar du? Ja. Nej, släpp inte! Släpp inte, tuskalle! Sluta! Vänta, jag kommer, vänta. Jag måste ställa mig upp. Åh! Akta David, David, hon ser skit. Åh! Om en är klar så över alla fall. Alltså är du blöt eller? Nej. Nej. Jag sa att det var värt att filma. Ah, skit i sömnen. Det är din tur. Ja, men hur fan ska vi ta oss över det? Det är omöjligt. Eller vänta, ej, Marcus gick och kliva på kanten där. Jag fryser sönder, jag kommer dö. Alltså, vi måste dö. Ja, okej. Okay. Ja, men snöra över dina skidor, David. Vad fan med skorna? Okay, here we go. Det är bra, David. Marcus, hur känns det? Få dina skidor här, Marcus. Hej David, prova hoppa över, typ rakt där du är över dig, för där är det ändå is typ. Det är svårt, det är isen. Ja, ja, vänta här, ta mina stavar som är över dem också. Ja, vänta. Alltså hur kall är du, Marky? På en skala 1-5. Jag vet inte, känns som att jag kommer att ja. Jag måste släppa din jävla... Du måste ju fan hålla i dig. Jag kan inte bara hålla i dig. Jag ska sitta i 10 år. Jag hamnar fan i jag bara, jag känner på vad det skulle hända för ihop. Oj då. Jag alltså, känner sig. Jag har heller kastat för långt och för kort. Inte för att man bryr sig om skidor. Du får kasta. Jag måste filma det här. Nej! Vart tror du att jag skulle drunkna? Det är hårt där. Prova att se om det är hårt där. Alltså den är ju sprucket. Men ni kan ju gå på den. Nej, är det hårt där? Nej. Det är hårt på stället. Ja. Okej. Åh! Vad fan ska jag gå över då? Alltså vad fan? Alltså jag kommer ju fan inte kliva över. Alltså den här isen är inte hård. Nej, jag märkte det. Kasta mobilen till David som får filma. Ja, vänta då. Men vad, det är så dum. Ja, du måste ju filma det här i dokumentär. Släpp trädet då. Jag kan kasta. Ja, men om du klättrar upp och ställer dig i skidorna då kan jag kasta långt. Det är inte dåligt. Det är hur ont som helst. Alltså vad fan. Du måste ta dem. Åh vad fan. Aj. Och jag fick mer på film också. Åh vad fan. Jag fick ryggsäcken full av vatten. Men det var, ja, det låg med ryggsäcken i vatten. Jag fick ditt face, du bara. Alltså vad fan. Åh. Åh vad fan. Kan man kolla? Mark, det hänger. Det rinner vatten i väskan alltså. Då har vi kolla. Alltså kan vi hoppa inte. Jag måste leta någon annan väg. Alltså det går. Ah, hey, Marcus, gå ställ dig där. Men jag måste stå still med fötterna. Ja men alltså jag borde alltså, kunna. Du kan gå, du kan ta som jag gjorde så tar jag bara emot dig. Ja. Då måste du ta tag i den här björken. Nej, men jag tror jag hoppar där istället. Ja. Kuken. Ja men hey, om du går filma då. Jag måste ha en Gå ner. Nej, Marcus, gå ställ dig och filma.
Vänta, men mina skor då? Ja, du kommer att tappa ner. Nej, nej, sträck den. Sträck den? Ja, du kan ju stå på stampen med du. Är det igång? Ja. Kör då. Ja, men jag kommer också bli blöd. Jag kommer inte ta emot, jag kan inte ta emot dig nu. Har jag någonting? Jag hade fått kompassen också när vi gick på ett av paja. Men vad fan? Ja, men den spelar ingen roll. Kasta den bara. Kör. Kom min mobil. Hoppa. Alltså, hoppa. Kör bara. Du måste hoppa. Kör, jag är fan varm nu, kör. Åh oh, jävlar. Hoppa bara, annars du kommer aldrig. Jag hann inte med. Nej, vad fan. Nej, jag vill inte släppa i tjusen. Jag vill komma och dö. Hej. Det är fan inget. Snälla ramla, gamle. Och det luktar bajs här också. Snälla ramla. Ska jag göra det? Hur mycket pengar får jag? Det är inte så kallt, det var så varmt som helst. Åh, det här är inte min tådö. Nu vill jag krama träd. Ja, nu är det krama träd. Dags, känner jag. Ställa blöd. Mina fötter är nog torra. Det roliga är att vi är typ alla förutom en. Det är bara en. Och jag fick med på film också. Jag sa inte om värt. Alla tre fick med minst en fot. Ja, vilken jävla riktning ska vi åt nu? Typ rakt fram. Ja, vi ska rakt dit. De kan ju fet glömma att jag noterar de hela spår nu i alla fall. Marcus! Den där blir nästa. Det blir krasshemsidan. Stäng av mig skit. Over and out.